Jag skulle säga att det finns tre saker jag ärvt från min mamma. Och det är ett, att vi båda är envisa och vinnarskallar. Och det andra är att... Det andra, vad är det? Att vi glömska. Ja, just det. Ja, det tänkte jag också. Det här är ett praktiskt exempel på det. Men det här, kan vi ha med det här? Så kul var det väl ännu inte. Och sen den tredje är ju då humor. Vi är väldigt... ja, du hör ju där själv. Jag kan däremot säga att hennes skratt har jag definitivt inte fått. Jag låter inte som en döende kråka medan jag skrattar.